Den allra vanligaste frågan jag får när jag är ute och träffar politiskt styrda organisationer, det är hur får vi ägarstyrningen att faktiskt vara integrerad med verksamhetsstyrningen? Och för utmaningen ligger ju väldigt mycket i att alla förstår att en effektiv verksamhetsstyrning kräver fokus, men man brottas med väldigt många politiska mål. Och här tror jag att den enda vägen fram är att se till att börja öka dialogen mellan politiker och tjänstemän. För visst, politikerna äger målen, men de måste också förstå tjänstemännens vardag och den utmaning man har i att också nå upp till de målen. Och där måste det ske en gemensam diskussion och prioritering. Och då tror jag att verktyget för det är att återkoppla när man har fått de politiska målen, återkoppla till politikerna i sin verksamhetsplanering utifrån att man har värderat de här målen. Och då ska man använda två kriterier. Det ena är att fundera över då, hur komplex beteendeförändring är det för oss för att vi ska kunna nå det målet? Det vill säga, behöver vi börja jobba väldigt annorlunda för att vi ska uppnå de resultat som vi förväntar oss? Därför att är det så är det mycket mer komplext än att vi ska fortsätta göra ungefär samma sak som vi gjort tidigare. Och det andra kriteriet är ju hur stor del av organisationen är det som då faktiskt måste ändra sitt agerande. Då får man en ganska enkel fyrfältare som sorterar in målen. Och utifrån det kan man ha en initial diskussion kring vad bör vi då prioritera här och nu. För då blir det också tydligt för politiker att man också får en förståelse för att vissa mål kommer vi behöva styra mycket, mycket mer. Och därmed så kommer vi att tona ner andra mål i organisationen under innevarande verksamhetsår. Lycka till.